Vångsyn 12 yaşlı. Ben operatör olayım. Dedim bu da maşinimi ben türeynliydi. Arkadaşım amcamız bilen var ya. Ben 50 kilometre daha uzaklıkta. Köylüm ben. Her yerde köy. Ben amcam, ben deduşkam, komşuyum, dostum, ikimiz verdim köy. Yok, dede gamla yermeye verdidir. Küçücük kamping var. Buradan Irak'ta golf bağını var. 3 kilometreden geliyor diye golf bağını. Han, ana Şved sığırları. Bu gidecek ne mi? Bizim varacak yerimiz başka. Ne? Şved sığırları. Ne? Şu anneme dedi. Akşama benzer mağazalar. Och där kommer andra generation. Ja, där andra generation. Hej, hej. Jag vill inte se det extra saker ifrån Amcam ikinci generasyon. Ja, tredje generation ja. Üçüncü. Och farfar var första, kom hit 1933. 1933. Ja. Börja. Ja, han började här då han. Onvir bu 500 ile geldi. Onvir yarım ton yükleye bir yılda. Bir sefer. 116 tane tanıyan sığırı var. Bu an nemesi boş. Yuvalar. Mağazalar olmıyor. Patlayan yerleri neyim ağrıştıran Är det en ny lag och den brann ner här? Ha? Den brann här för ett par år sedan. Aa. Så den är nybyggd. 2 yıl bundan yanıptır. Teyade sanman ebe. Bu yaş gölülür. Yine gölümüz geldi. 73 kor brann inne här då när det brann. 73 tane sığır yanıptır. 2 yıl bundan yok. Pazar oldu. Onun teyade salıptır. Gölümüz. Ja. Hur många djur har du inne här? Här får det plats 119.
119 djur får plats. 119. 119 tane sığır. Bak her kundurundan. Stayda 119 tane sığır diye. Och totalt har du nu Ja, jag skulle tippa på att det är en 220 djur ungefär. 220 ya gölöleri nevenleri bilen. Ja. Kan du titta där? Ja. Jag bara slänga. Nerede? Kıyılarında işleşir. Hej, hej. Hej, hej! Men Carmen stod på framgångsvägen så jag vet inte. Jaha, kriga igång här kanske. De kıyılara mı işeniyor? Här har du någon utfodring då i toppen. Ja, han kommer här. Vet du. Ne? Çiçek gölülür. Gel. Ya Stayda bolun gölülür. Berde yangın çıkanına bulon tığırlarını torp bilenlerini bu torp halat edip bilenleri başka yemede tığır yatakta doğururlar. Jaha. Benim amcam Türkmenistan var da gurum var ya. Ja, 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 för det är ju Sapar iklim och MOV, ja. Det är ryska slutbruk. jo. Ja. Jag växte upp i öknen. Öknen? Jo. Oj, usch då. nej, men det var jordbävning där i Turkmenistan 1948. Det var bara 3 hus tror jag var kvar i stan där. Och han är född 54, så han lekte i ruinerna där det byggde om. Så fick ni vara där? Nej, det Turkmenistan yettire var da gurum var det var det i ya. alla fall. Amcam. Ja, nej, det förstår jag. Amcamın Türkmenistan'ı o biliyor. Ben tevavi en yakın dostum 9 yaşında amcam. Titta, där är kor som har Okej, okej. kalvar. Kom en kalv här. Ne gölülen sığırlar tədəcə gölür. Ana. Tədə olun gölü. Eneti buk ya. Çağırın buk ya. Yan olun gölü. Ayağın üstüne. Oradan buraya. Böyle küçükken tek. Mehmet'in böyle. Jaha. Där också. Du får en egen. Gölösünü bizden buk ya. En tek böyle om tallan stor. Ny kalv. Ja, så får det se ut. Skandinav. Ja, det vet vi. Viking kallar det sig. Viking. Viking Genetics, ja. Ja, Viking genetik. Ja, bulur om det. Gölösü var çok tığırlar mı? Bana Stayda ayrı ne med det. Kommer olika med kalvår så det kommer på en gång många. Men Nej, jag har ett utspritt över året. Så det brukar bli en 10 kalvningar per månad. jaha. Ungefär. För det är ju en liten belastning. Och den som gick i andra lagen. 2. Ja, och så är pappa med och då. ja, och så har den en dräng då. Sana previa om de kakası var. Om de gördü. 3 stycken är det. Ya 3 adam oluyor. Ya gördü. Başkalar demek ya. Ana gölöcük. Gör, en evin yemesin. Yani çoğu. Tak böyle olmayı bilmem. Diğer öyle kineme geçirirler. Nerede? Nerede?
küçük bölülür. An bu eski saat sağlar var. Bölülür. De går för sig själv. Ne? Şunları tutaydan yemeğini atıyorlar. Tüyşeni. Yemeyeler. Ya. Bölücükler. Ne? Kıvır yatakları. Yürüyüp küçük bölülür için. Burada oranın beğenip geçiriyorlar. Ne? Ja, ungefär 2 månader det är. Sätter upp en 4 ungefär. Jag har kvar på samma ställe. Vallahi iş. Och tjurar då, så går ju runt kyrkan. Grannar köper dem. Alltså, Grannarna köper alla tjurkalvar som föds här vid 2 månaders ålder. Komşusu diye bölülür satın alıp ete tavşırıyorlar. hur är utfallet på... Yürüyüp bakıp demedi ya. Det ska vara 50%. Men jag tycker det är Dokunları lite dağıtları. Det är ungefär en hel... Ya öyle aralarında şunları alak nemi. Böyle şunun nemi var da. Men det huset flyttade från Halvartnäs till Glava. Jaha. Så jag har byggt på en avstyckning bredvid där 64 då. Så, men nu har de ju Amcamın tarihine som etmedi. sommarställer. Men han ska ta över, han har tagit med. Jaha det. Hur stor mark du har? Ungefär 250 hektar åker. 250 hektar luk diye de åker med otorları alak meydan var diye de yeri 250 hektar. 250 hektar skog också. 250 hektarım tokoyum var diye. Hinner du vara i skogen något då? Hur många mjölkar per dag? 2 gånger per dag. Klockan 5 på morgonen och klockan 4 på eftermiddagen. İki raportaglıya diye beşte, iyiden beşte diye Säljer du hit till Arslan. Värmland? Det är inte allt. Nej. Det är 35% ungefär. klockan 4 eftermiddag. Ja, 16.00. Dörtte öğleden son arbetet. İyiden saat beşte, günlük saat dörtte. İki raportaglıya. Det fungerar inte första gången för den här eliten. Nej, inte det. Men det är för dyrt bygge. Och sen så byter vi namn till Värmlandsbyggen för att större genomslag. Hur kostar nybyggnaden? Det här kostar 9,2 miljoner Svensk kronor. svenska kronor och försäkringsbolaget stod för alltihopa. 9 milyon svensk kronor şu yankı täden emeni tığriyatağı kalıptırlar o yanan ton hem bezetni yankı Jag hade ju tur att det... försäkring diye Ja. kost neme strakavane tölette. Kan du berätta ekonomi? Hur kostar mjölk? Mjölkpriser. Jo, mjölkpriser och din avkastning. Min avkastning är ju 11 500. Mjölkpriser, jag levererar till Värmlandsmejeri. Jaha. 35% och där får jag 4,17. Och 65% går till Arla. Och det är... Det är olika leverantörer. Ja. Och där är mjölkpriset 3,40 ungefär. Så det är så stor skillnad. Ja, det är stor skillnad. Hur kostar liter? Per liter? 3,40 per liter får jag. I affären kostar den, vet jag inte vad den kostar. Jo, 11 Tre- och 11. den kostar 38 öre. 3 kronor och 40 öre. Ja, 3 kronor. Det kostar 11 kronor i affären. 3,40 diye de bir litri. Den är moms. Då alla betalar Plus, ja precis. 3,40 för det. Ja, jag får 3,40. Hur skattar?
Skatten Ja, var den 50%. 50%. Ja, det är som är skatt i Sverige. För Ja. Jag vet inte exakt vad skatten är, men det är så jag klarar mig i alla fall. Men jag lever ingen lyx och överflöd. Jag blir inte skyldig någon pengar i alla fall. Men det är ju mer en livsstil detta, tycker jag. Ja. Du inte har helikopter till exempel. Nej, precis. Eller limousin eller något sånt där. Ja. Nej. Det är normalt livet där alla måste jobba. Ja, så är det absolut. Ja. Det Jan också jobbar 90 år där jobb. Det är gränsen där. Och jämän eri azıkla on angertnak komşusun sığırları. Nu tar du in mjölkkor här. Ja. Ne budon tüy sığırları ne stayda şu an. Den där taljan vakti där. Jaha. Ne teret o izagat açya. Nimetini. Ne adı? Sığır sağıma geliyor. Öğüdler geliyor. Tertipli. Şulonun lideri yok, hiçadı yok. Yine sağılma vakti geldi. Öğüdleri. Saysan kıyıdlarım var. Kıyıdı var, ikisem bir işli. Golstein, onun skandinavski bir nemesi var da, sol ikisi. İki parodu. Yine yemeden yemedi dersem steigak ya. Vad gör du efter? Jag ligger där till våren så ska jag köra ut på Gärde. Ya da içine girip şöyle neyle karışlayan öğüdlerini girişini vur öyledir. Komin. Ya bu nimeti. Hej hej. Och här är mjölkningar. 2 gånger 14. 7. Fiskben heter det väl? Her tarafında amcamız bir de korkuyor ya. Startar en maskin här. Och så sätter du på. Därför gör man det. Därför gör man det, ja. På en 100 kor, 105 vad det är. Ja, det är där vi har alkohol. Şimdi ya 14 tane sağlayan aparat. 119 sığırına yetiyor. Den här grinden har stängts. Şey yap ya. Och sen kommer den in 7 stycken. Och stänger en grinda längst bak. Så mjölkar de. Och när de är färdiga Gir ya. så öppnar den här. Så går de tillbaka till sin grupp. Onun anırdan geliyor. Vi kan se det senare i mjölken. Ja. Bazı yerinden geldi. Yani. Bilen allihopa till den där follar här. Ja. Och då blir det tomt i deras grupp. Bara in 7 och 7. Mjölkar de. När de är färdiga så går de så tillbaka till sin grupp. Sen när det är tomt där så tar den andra sidan på foderbordet. Men kossa är ju så, den gör ju som sin kompis. Kommer en ny som aldrig varit med här så gör hon som sin kompis. Hon följer efter. Det är en otrolig... Så jag följer med. Så bilen gjorde ner det. Och det är så om den har som sliter så kommer Biri gidip orada giden noktaya şu yani Kevan tabluda giden noktaya sürü oldu. Biri gidiyor yolundan diye o kararına bir yer De går efter varandra först. Går fram till den. Ja, då följer det med. Bunları iyiyimler yani.
så har jag alltid mycket husvagn. Bra pöner verkligen. Några pålar yerdeki plast ve şu aşağında çukur yeri var. Tranşey, kanava, sonun akya diye. Hatta şey eğer böyle bu lokal kuyunun içine gidiyor da bu tarafta. Dagen innan han fyllde år, på 20 januari. Jag tog den hårt, hur fan, både han och mamma tyckte det. Ja. Tacka för det. Ja. Jag tog ju mig hårt då, men Vad var det som jag tänkte sig på? jag tog fram dig i bilen och tajt çıkıp och så droppade ner. Jag hade en stor halmbad under där, naturligtvis. şeyde geliyor. Ağlayan erik geçiyor. Bu tarafından yürüyorlar. O ağırdan aylan çıkıyor. Bu taraftan çıkıyorlar. Det var hurt att man säger så. Man grattar man behöver. Det ska vara bra att man förstånd och gå därifrån då. Du kan ju ha blivit kvar själv. Ja. Oğlu arada vurur ya. Oğlu kayakçı. Kayak turmayla gidiyor ya. Jag går ur skiten. Ska vi, ja. Ja. Så vi är... Så det är en gång i månaden det är skidtävling. Här har du hjärtat i utfodringen. İntihar nere. Hjärtat i utfodringen. Där har du en blandare. Ortayda karıştırıyorlar. Så kommer det i ensilage. Silaj geliyor. Ja. Och så har jag halm i den Jaha. som kommer i. Sen kommer det mineraler och salt. Aha. Och så har jag... Det mineral. Här har jag Vad betyder det? mineraler. Mineraler. Jag tycker, ja. Här är kornkrass och havrekrass och vete. Aha. Där åker upp dit. Tar man det med det? Och i de 3 fickorna där är koncentrat. Som jag tar i. Koncentratlar honom. Starkt den glädje. Så varje grupp har jag lagt in i en dator. Jag har 10 olika grupper. Och alla har olika recept. Men det vet datorn om, så räknar han ihop receptet som jag skrev in. Och så blandar han det i den blandaren. Och så kallar han på vagnen som är där inne. Och så kommer han och hämtar det själv. Och så åker han ut till den gruppen som ska ha. Ja. Hem dem 4 tane recept var diye. Hem de bilgisayara bağlamıyor. Devamlı yankı koncentratı receptler oyuncu yeme diye de karıştırıyor diye de. Son diye verden alıp yankı tırlara gidiyor de. Ja, jag översätter. Ja, det är bra. Det är bra. Ja. Men fullfoder heter ju det. Yeme de attel, katı çırşırımlı da attel. Ne şu komplekt neme. Şunu yemecezine avtomat gariye. Ne şu tilatlarda arpa, buğday ve böyle kraft food yerlerde kraft olanı neme dene. Yok yanan yerlerinin iyileri var. Vi hade handbollar där som det är nu. Så oraya otu nemedik de. Ne otun giyiryenleri traktörle getiriyor işte. Ne so. Ne otu berden salya. Silotu berden salya. Bu da ütgöşürak silas. Ne onun iberiyen memeleri de şuraya haltevlen geliyor. Yemedi. Ya arpa ya neme olmalı.
Yani bu seyreder. Yani tam bu korumları yörüktü. Det kraft. Det här är kalvnäring, kalvpulver. Eller mjölkpulver heter det väl. Pulverdiğerden kamyon korunun bu görünüşü. Som kalvar får. Ya görülür över yerlerde. Nej, det är ju den inte idag. Bu sırrımın neme değil. Neme oldu. Bu da atlar kurnolayan da atlar. Har inte provat fingret i ögat. Jajamän. Man vill inte... See what do yourself. Ja. Det är 1900 kubik där. 1900 kubiken. Och så 400 där. Kubik där. Ana bu atası eskavatörle işletiyor. Hemen adı öldürü. Ya kıyılar ben kıydım değerliydi. Ben oğlum vadiydi. Yani ben oğlum değildi. Bu da atlar bile kılıklarına noktaydı. Kıyıl, şu komşu demedeki kıyılar iyi şey andırdı yani. 7 yaşayan ilk doğruda bir yaşayan yerinde bile bu koruyulurdu. Sürekli tokoylun içinde yaşanıyor. Jag tror det blir det. Ja, det har blivit ösända. Yemeğleri hoşluş Även ya. nu... Ja, det har fiske. Tanımağa gelen sen araştırmalıydı. Det har gått väldigt bra här. Döttrar jobbar ju där. Araştırmalı. Därför det är- Min dotter ja. Jaha. Hon jobbar här i 4 år tänker jag. Hon säljer glass.